Och glömma det. Ingen ville att det skulle bli något. Du ville det inte, hennes morsa ville det inte, hennes bröder ville det inte. Nu vill jag det nöjda. Nu är du inte rättvis mot din gamla pappa, Hebbe. Allt vad jag har gjort och sagt i det här sammanhanget har varit för ditt eget bästa. Jag vill inte se dig olycklig, Hebbe. Du är den enda jag har. Och du är den enda jag har. Du är inte klokt, vi kommer att bli pensionärer ihop. Kan du inte vara bitter, Hebbe? Det ringer på dörren. Öppna då. Ja. Men du, släpper du in någon så har du satt din sista potäta. Är det uppfattat? Han kommer att hälsa på Elsa och Tago och de ungarna. Det var snällt alltså. Ja, men, vilken fågel du måste ha fått. Om du vill komma och bo hemma hos oss så är du så hjärtans välkommen. Ja, nej, det blir ingen besvär. Inte jag visste det, jag kände det på mig. Jag är inte det minsta överraskad. Helvete, stackars lilla grabb. Jag kan inte säga dig hur ledsna vi är för din skull. Ja, men jag ville bara berätta för dig så hur ledsna vi är på dina vägnar. Ja, och du får gärna komma och bo hos oss. Ja, visst, du får bo i gästrummet. Jag har redan erbjudit honom att bo hemma hos oss. Och det ska du säga. Du kommer att hänga på honom som en igel. Åh, jag känner det nog. Tack så hemskt mycket. Men det var helst det. Men jag stannar nog hemma hos fastan i alla fall. Men tänk dig, hörru. Varsågod, börja äta. Sen kan ni dra åt helvete. Jag vill ha äta. Inget fan, inget grej. Du får bo i rummet med rosen. Passa på. Ja, vi vill ju bara naturligtvis. Jag saknar ord. Jag vet inte vad jag ska säga. Tack, Fadron. Jag led med dig, det gjorde jag verkligen. Jag höll på att sjunka genom golvet när hon sa nej. Stackars Herbert. Det måste kännas för dig. Jo, det gjorde det. En fruktansvärd tragedi för hela släkten det här. Ja. Så det finns inga utsikter till en återförening? Nej, jag kan ju aldrig lita på henne mer. Så det är definitivt slut? Ja. Jag förstår. Ja, då var det... Jo, det... Vad har du tänkt göra med mixen? Vadå? Mixen. Den elektriska köksmixen. Bröllopspresenten som Ulla och jag gett. Har du inte sett den? Alltså, ja, den ja. Ja, mixen. Ja, den mixen. Den var jättefin. Den var precis vad jag hade önskat mig. Ja, det gjorde det, men nu har du väl inte så stor nytta av den. 200 kronor i alla fall. 200 kronor. Och jag menar att om du hittar någon ny flicka så väntar väl du någonting annat utav oss istället? Tal om det, jag får ta... Vi undrar lite över lakanen och formgotten. Ja, fisknivarna och fiskafflarna, de är ju våra. Just det. Och salladsskålen i kiken. Pepparkvarnen och ostskivan är ju våra. Ja, det kan jag ta sig. Jag ska ändå åka till och berätta vad jag har. Har du sett mixen? Nej, men jag tänker inte behålla presenterna. Det är bara det att jag kom från kyrkan för en halvdukar. Men vi har någon tio halvdukar. Ja, men det är inte de här i alla fall. Nej, ser du, det här är äkta. Det här är säkert dina halvdukar. De har du säkert köpt på rea. Nej, vi ger inte bort några reavaror. Var? Serbe, var är våra handdukar? De är inte där. Har du sett Fridas handdukar? Var de vita med skära blabber på? Just det, just det. Var det den jag använde... Nej, jag torkade upp när jag hällde upp lite whisky på buffén. Ja, så använder presenterna innan ni inte är gifta. Hur ska jag kunna lämna tillbaka dem till affären? Jag bara frågar. Jag ska köpa nya. Åh, bry dig inte om. Det är inget besvär för min skull. Det är bara din mors enda syster.
Nu måste du sattra ner där, lugna. Jag ska bara säga att jag är bjuden överhuvudtaget förstås. Ja. Och det var väl för att få en extra present. Ja, det var det väl egentligen. Men jag räknar inte, jag. Och det är väl därför som jag inte har fått något att dricka. Det har ni inte fått. Det är väl inget. Tyst! Mixen, jag hittar inte mixen. Jag har aldrig i hela mitt liv sett en sån samling hänsynslösa människor. Hela mitt liv är förstört. Jag är ett nervrak. Jag kan varken se er eller era presenter längre här i huset. Ni får sortera dem på gatan. En stryke! Det här var ena görsköj. Jaha. Det var bröllopet. Så nära har jag aldrig varit. Och så nära kommer jag aldrig komma heller. Den här gången hade du tur. Passa. Rummet, festsupén. Jag måste ringa och avbeställa det. Ja. Fassa? Ja. Skulle du kunna tänka dig och vadå? Jag menar rummet och supén. Den är redan betald. Du menar att gå in och packa. Duschat har du redan gjort, så blir det till någon nytta. Nej, du, Fassan. Ja. Du kan låta bli att snarka. Det är ju ändå min bröllopsnatt.